kom här. Katrin är ju då Thomas sambo. Får vi se vad det blir, om det blir något mer framöver. Husa sa att vi skulle kalla henne. Ja, husa. Han kommer få så mycket stryk när jag går härifrån sen. Så. Katrin som just har, eller just och just, vi slutade cykla för ett år sedan. Ja, men det stämmer. Varför då? Jag var rätt trött på det faktiskt. Jävla spanjorer eller? Ja. Men så kan det ju vara. Men du, nu, alltså, Thomas Löfqvist, vi vet ju liksom, det, han är gotlänning, han är trevlig utåt sett och duktig på att cykla. Vet vi och säga, men hur är Thomas? Kan du förklara honom lite grann? Nej, men han är faktiskt väldigt, väldigt snäll. Ja, tack. Men, ja. Just. Hur är han med då? Hur är han som person? Ja, men han vill ha ordning och reda. Är han pedantisk? Ja, det måste jag nog säga. Är han lika pedantisk som han tycker att schweizarna är egentligen? Ja, men inte mer. För han går och lägger mina böcker i led och ordning, och det ska ligga liksom i linje med bordet och dukarna. Och det, så här, det ska inte avsluta. Men vad kommer det därifrån, Thomas? Min morbror var väldigt pedantisk, var han. Nej, det var han. Han var manisk sådär. Men vad har han gjort för avtryck på dig? Ja, men jag umgicks väldigt mycket med han när jag var liten. Ja då. Alltså på att vara pedant? Oj. Jag lämnar nog ingenting åt slumpen. Min träning är väldigt pedantisk. Men jag menar, står det 5 timmar, då kör jag 5 timmar. Även om det är snöstorm och det är utomhusfärda, färda varning att hålla inomhus. Jag kör mig i 5 timmar, för så är det. Så det är nog där det skiner igenom mest. Men alltså, om de varnar folk för att gå ut, är du ute ändå då? Är det så pass galen? Vem har lärt dig det? Är det Roddan eller? Ja, han gav ett bra exempel en gång. Här fick träningsplanering och sa han, ja, nej, men måndag där kan du åka 6 timmar om det är fint väder och så. Ja, fint, fint. Men du, om det regnar då? Ja, nej, men då kan du köra 6 timmar ändå. Du har ju hållit på med massa idrott och sådär. Du gillar att röra på dig mycket. Det måste ju vara ett fantastiskt ställe att bo på det här. Ja, nej, men faktiskt. Det finns mycket berg att vandra i. Mycket vackra vidare. Kontaktnätet då? Hur funkar det? Ja, nej, men vi svenskar drar oss till andra svenskar. Så att jag har lite vänner, svenska vänner i Zürich. Och sen så har det flyttat in en svensk tjej i grannhuset här. Mm. Och sen har jag en svensk dam som jag har på gymmet. Träningskamrat. Ah. Vandringskamrat. Ja, ah, precis. Vandringskamrat. Ni har börjat vandra ihop. Ja. Ah. Men du, vilka vyer. Jag visar lite kort på det där. Det är ju helt otroligt. Alltså, i alla fall när det är fint väder. Mm. Ja, men det är, så fort solen skiner så är det faktiskt väldigt, väldigt vackert. Mm. Men du, hur är det att vara sådär cykel... hustru, ska vi kalla dig så? Eller som Thomas försöker låta som man, liksom så här hård liksom, husa liksom. Men hur är det? Han är ju borta rätt ofta. Ja, men jag tror faktiskt att jag har fler dagar här i Schweiz än vad Thomas har. Så att, det blir hur är det? Ja, men ibland kan det faktiskt bli väldigt ensamt när han är borta långa vänder så att säga. Men, ja, men jag har ju börjat plugga och sådär, så att då har jag något att göra på dagarna. Så det funkar bra en kortare period så att säga. Mm. När han är borta längre över sommaren där, Toren och sådär, så då åker jag hem till Sverige. Passar du på? Ja, när Sverige är som finast faktiskt. Så tränar du väldigt mycket. Hur många, har du koll på timmar eller är det mil eller hur räknar du? Jag räknar timmar. Men av någon konstig anledning blir det inte så här fasligt mycket ändå. Hur mycket testcykel blir ju väldigt intensivt, men det är ju inte så mycket timmar. Så runt 1100 någonstans. Och sen är det mycket under säsong, man måste vila och sånt där larvigt. Mm. Så att någonstans där hamnar det. Du, vad har du för favorittävling? Skit i Toren nu, om du nu skulle vara den då. Jag gillar tävling i Italien, allmänt. San Remo är en riktigt häftig tävling. Det är inte, den passar inte mig riktigt, gör den inte. Men den är riktigt häftig. Längden, nervositeten innan, Cipressa, Poggio och den är riktigt läcker. Du, Katrin, du då? Vad var du för favoritidrott? Ja. Det låter ju jättekonstigt. Jag ställer den frågan eftersom hon själv har tävlat på cykel. Men det har ju hållit på. Vi pratade om det förut här. Att
Du har hållit på med ganska många idrotter, men vilken tycker du har varit roligast att tävla i? Ja, de är lite roliga på olika sätt. Jag tyckte löpningen var väldigt rolig just för att du kan tävla mot dig själv hela tiden. Jag menar, banan är 400 meter lång och ska man springa 3000 så har man ju liksom en tid man alltid kan slå. Mm. Medan cykel, där kan du gå fram själv utan att det faktiskt syns för att alla andra går fram också. Och kanske ännu mer än vad du själv har gjort. Och då känns det som ett bakslag nästan. Men löpningen är alltid sådär att man alltid kan jämföra och slå sina egna personliga rekord och sådär. Mm. Men du, är du väldigt engagerad i Thomas tävlande? Nja, det kan jag väl ändå inte säga så. Men jag vet ju vad han tävlar och du går inte och längtar varje dag för att få ringa och höra vilken placering det blev? Nej, inte placering så. Det, men jag kan liksom ringa och fråga hur det har gått och liksom hur det kändes och sådär. Men försöka nog hålla isär det där. Just att det kan vara bra att ha en ventil hemma. Att allting är kul när det går bra på cykeln. Men går det dåligt och man inte har något annat att prata om hemma heller så kan det bli ett långt tråkigt. Mm. Så vi pratar väl inte så mycket cykel hemma faktiskt. Kommer er framtid att vara Schweiz? Ja, så länge han cyklar. Men är Sverige, är det slutmålet i livet ändå till slut? Eller finns det en chans att man stannar kvar? Vi trivs ju bättre och bättre på var år som går här faktiskt. Det gäller att hitta någonting att göra här efteråt, likväl som i Sverige. Det är väl någonting jag sagt till Tina att när det är slut så flyttar jag hem. Men vem vet? Men du, vad har du för fler intressen då? Jag tänkte att jag skulle hjälpa dig att fixa några jobb så att du slutar cykla. Han är en cykelnörd. Nej, men du gillar ju bilar till exempel. Ja, jag gillar bilar. Så om det är någon som vill... Oj, förlåt. Testförare hade varit rätt kul. Det var schysst. Alltså, vilka bilar vill du testa då? Förmodligen de mer motorstarka bilarna hade varit roliga, men... Nej, jag vet inte. Jag har haft mycket planer. Jag skulle bli advokat här tänkt och skattejurist och ibland har jag tänkt. Och så är det skattejurist? Skattejurist. Ja, det vore något. Det kändes lite överraskande. Just skattejurist liksom. Var fick du det ifrån? Ja, men det är spännande vet du. Okay. Och andra dagen så ska jag köpa mig en gård och flytta ut på landet. Ha självhushåll, min skogstomte. Det har jag inte berättat ännu, men det är planen. Han tar det sen med dig när jag går. Du älskling, jag har köpt en gård. Nej, just nu vet jag inte riktigt vad jag vill bli när jag blir stor. Är det viktigt, tror du, att man trots allt lämnar det där hän och liksom håller på med cykel när du nu är mitt inne i det? Jo, jag tror det. Jag gav mig på och försökte plugga någon gång lite på distans och så, men insåg väl rätt fort att det tar en hel del tid och det är bättre att göra det jag gör nu till 100% istället för att försöka göra flera saker halvdant. Jag menar, jag kan cykla nu och plugga kan jag göra hela livet. Så bättre att göra det till 100%. Jag skulle visa hur det ser ut i en proffscyklists förråd. Min rygg är lite krånglig här så att det ser lite konstigt ut. Det är tur att inte jag behöver filma mig själv. Men det är lite jul, eller Thomas? Det måste man ha, va? Jul ska man ha. Och sen har vi en avdankad. En avdankad. Vad är det där för något? Det är Katrins gamla cykel. Ja. Det är den som agerar lånecykel här nere nu. Ja, och sen är det jättestora däck. Vad är det för dimension? 21 tum. Okej. Okay. Oj då. Och sen... Ja. Sen måste man ju ha lite att dricka också. Tänkte jag säga. Men du, det där är lite överraskande. Längdpjäxor. Vad har du det till? Jag är helt oskyldig. Det är inte mitt. Nej, det var inte jag ditt heller. Jag skulle förmodligen dö. Ja, okej. Okay. Men längdskidor, men det finns ju lite snö här bakom oss. Jag tänkte att vi skulle knäcka sen när du har stängt av kameran. Men du, har fått den därifrån? Det var sena eller i... Ja. Men du, då var det ju värt faktiskt att ta i lite grann upp för backen där, va? Ja, det var det. Jag har varit och provgått backen nu här i förrgår också. Ja. Nästa år då jävlar. Härligt. Ja, och sen en cykelflaska givetvis. Den står där också. Så. Ja, ifall vi måste träna någon gång. Ja, kul att få komma och hälsa på er i Pfeffikon. Får höra när du säger, Katrin. Pfeffikon. Du.
Steffikon. Ja, ni ser, det är faktiskt tre olika uttal. Det är inte så lätt. Hon läser tyska här nu. Hon tragglar uttal med mig och det är fel på allt. Hon sitter... Och det ser och det ska putas med läppar och det ska längre ner och nej, hopplöst ut. Ja, fy fan. Ja, det är sant. Tack så mycket.